Ja, men då så, hörni, välkomna ska ni vara in till vår nya studio. Det är säsongspremiär av Studio Peking där vi kommer att avhandla det mesta som rör IFK Norrköping både på herr- och damsidan. Det blir mycket snack om herrarnas truppbygge. Jag känner inte att den här kanske är så jäkla mycket bättre än den som slutade 12, det känner jag inte. Och så har ju arenafrågan fått ny energi igen. Det kommer vi också avhandla i studion i säsongspremiären av Studio Peking. Ja, men så är det. Första avsnittet av Studio Peking för den här säsongen. Säsongspremiär. Och vi har flyttat in i vår nya studio. Vi sitter ner i soffor. Vi trivs med vår nya inredning här. Helt tänt gäng i studion. Christer Sege Gustafsson och David Ivung. Sege, du är lite solkysst och härlig. Får en annan att se dum ut här. Du är nyligen hemkommen från Spanien. Stämmer bra det. Jag kan börja med studion faktiskt. Jag har varit lite förtjust i det här bordet här. Lite avskärpningsplats som man ska ha, smyga med gin och tonic kanske. Jag vet inte om man får säga så i det programmet, men jag fick den känslan i alla fall. Ja, vi har ju fått en fråga som innehåller lite gin och tonic-aktigt där, så att det finns möjligheter att säga det idag i alla fall. Precis. David, du har datorn i knät, alltid redo att skicka ut nya saker på sajt. Du har precis skrivit en artikel. Smattra på rejält. Skickade just ut en intervju med Glenn Riddersholm som fick bemöta IFK-styrelsens köpstopp. Som ligger där och ni kan läsa nu, alla som följer IFK Norrköping. Lite intressant situation får man säga. Han vill ju ha en mittback till, men IFK-styrelsen, de som håller pengarna, säger att det kommer inte bli något mer in nu förrän det är någonting ut. Och jag antar att vi kommer återkomma till det. Harmoni, känner du? Det vart ju i fjol, tyckte man vid den här tidpunkten, ett stort omtag som skulle göras med Rickard Norling så där vid rodret, och han värvade dyrt och mycket och många etablerade namn. Men nu känner man liksom att det är ett ännu större omtag på gång här faktiskt, som läget är. Det är 7 nyförvärv in nu. Det pratas om kanske en i mittback till, det kan bli 8 då. Men det som är på något sätt det som sinkar IFK från att sätta truppen, det är ju fortfarande att man har såna enorma problem att banta ner den som är... Är det 34 man? Ja, någonstans där, ja. I krokarna. Det känns spretigt allting, gör det inte det? Ja, lite hela havet stormar har jag fått känsla av. Prospel så sent som i Spanien när du var, det var någon ung brass där som dök upp från ingenstans som ingen hade koll på. Nyman-frågan hängde länge i luften innan den var klar. Viktigt såklart. Glenn Nilsson tycker såklart inte att han har liksom tillräckligt bra backlinje just nu, eller tillräckligt många spelare i den backlinjen att välja mellan. Så att, det är dags att spela tävlingsmatch på söndag, men inte IFK-truppen är klar riktigt än. Vad fick du känsla från Spaniens seger? Var det glamour och harmoni? Det är väl ungefär samma känsla. Jag vet inte om man ska ta min rubrik här som vi ska inleda med Andreas. Ja, vilken start. Det börjar ju kittla i. Man vill ju höra när er fördjupa er kring alla de grejerna ni säger här. Det finns mycket att ta på och mycket att prata om vad gäller IFK-truppläge och så vidare. Yes. Mm. Ja, men du har satt en rubrik lite grann kring aktuellt läge just nu. Tänkte börja med VM just innan öppna dörrar kanske, men det är inte läge att boka guldfracken än riktigt faktiskt, känns det som. Det här kommer ta ett tag, det här projektet som det kallas, som IFK Norrköping håller på att bygga om i. Det har bytt spelare, det var 5 nya i somras, det är 7 nya nu. Det är ett gäng spelare som har sitta nya klubbar. Glenn Riddersholm är liksom sin första riktiga säsong han kan bygga från start, men det här är liksom långt ifrån färdigt. De har 12 i fjol. Kan man ta liksom, upp någonstans i mitten så är det en bra säsong. Liksom. Det är där det ligger. Ja, men jag fastnar vid lite saker som ni pratar om. Du ställde frågan här ironiskt. Är det harmoni, känner du? Hela havet stormar, sa ni till och med här i inledningen. Det är inte riktigt positiva vindar just nu. Jag känner väl så här att som spelare, om man ändå har varit med under en spiral som går neråt och man kom 12 i fjol, det är IFKs sämsta placering sedan 2014. Vad har man liksom i huvudet när man kliver in till en ny säsong och där man dessutom har tappat Linus Wahlqvist, Engnell, Jonathan Levi på vägen? Man vet inte vad händer med Arne Sigurdsson om ett halvår. Hur är man liksom mentalt, vilket mentalt skick är man i som spelare, vilket självförtroende har man och så vidare. Där känner väl jag att det är liksom lite för många spelare som inte kanske är i sitt mentalt rätta tillstånd och kliver in i säsongen, utan det är lite bräckligt där. Det är väl den oro som jag känner kanske då, som framförallt. Och att truppen är så obalanserad. Man var i Spanien exempelvis och tittade på träningarna, det är ju hur mycket folk som helst, men det är liksom... 2 mittbackar som är färdiga egentligen. Det finns inte så mycket mer på den positionen. Du har 4-5 målvakter som springer runt. Du har nästan inga ytterbackar. Ganska okej med mittfältare. Kristoffer Nyman, vi ersätter honom om han blir skadad. Det känns inte som att det liksom är någon balans i det på något sätt.
Ja. Jag räknade, det är alltså 4 målvakter och 27 utespelare just nu när vi sitter här. Och då räknade jag med Cassini där, jag räknade med Edvin Tellgren och De Brito, så man vet inte alls vad som kommer hända där. Så att, nej, det är spretigt. Det är fortfarande mycket att jobba för Tony Martinsson inte minst. Och han har ju jobbat, jag tror inget annat, men det ger inte resultatet som man önskar. Man försöker bli av med folk, man försöker banta truppen, men det är väl så krasst att ett betyg på att det är inte tillräckligt bra spelare. De platsar inte i för Norrköping. De är inte tillräckligt intressanta för andra klubbar att ta över. Så det är lite av ett moment 22 som jag tror är en jäkla huvudvärk där uppe. Alltså. Så här, och i det så måste man få iväg lite spelare för att kunna klara av både som man sa, numerär och ekonomi för att få in exempelvis en stark mittback. För det är Dagny Riddersson kanske främst av allt vill ha. Mm. Om ni blir konkreta kring just hur det resoneras från IFK-håll just nu kring truppen. Hur låter det då? Ni har haft mycket samtal med Tony Martinsson här nu senaste tiden. Lite samma fråga, lite samma svar va? Ja, lite så. Så det har varit det? Definitivt. Jag tror att alla IFK Norrköping känner nog och ser att det kan behövas en mittback till som är färdig här och nu. Det finns ett par unga bakom Anton Eriksson och Marco Lund som är de enda egentligen som har rutin just nu. Men kanske inte så är tillräckligt bra för att kliva in i det här läget. Och det tror jag man ser. Men samtidigt så har man en ekonomi att förhålla sig till. Man har en numerär att förhålla sig till. Så det finns liksom inte ett utrymme just nu för att få in den spelaren. Så man känner någonstans att kanske att man måste liksom dra lite någon slags nödbroms. Sen tror jag att Riddersson som sitter i sin situation. Han vill ju ha ett så bra lag som möjligt för att prestera. Liksom. Han vill ju ha en mittback för att kunna leva upp till någon slags förväntning som finns på honom. Mm. Och av de här mittbacksalternativen, om vi ska vara krassa igen, så är det alltså Edvin Tellgren, ung kille som IFK var tydlig, eller Glenn var tydlig att du kommer inte få spela här. Han är på väg till Örebro SK, vad jag förstått. Oliver Stefansson som har haft 8 svåra år med skador och ständiga comebacker lämnade IFK nu. Igår kom det ut. Det finns även en Theo Rask där med i bilden som Rickard Norling ska i kontrakt med, men som inte verkar ingå några helst planer i Glenn Riddersons framtida allsvenska bygg. Så att det finns liksom spelare att välja mellan, men de är så långt bort enligt Glenn Riddersson i hans tycke och vilka spelare han vill ha in då, så att säga. Så att det är lite, ja, det har varit som sagt lite samma fråga, lite samma svar. Och jag läste en intervju med Tonna där, Seger. Han var nästan som var trött på det nu, eller? Ja, lite trött på mig var han. Jag ställde ju samma frågor tycker han hela tiden. Vilket jag inte tycker att jag gör riktigt faktiskt. Jag tycker att det är relevanta frågor. Det var inte så länge sedan de sa att de ville ha en mittback och en offensiv spelare. Det är bara några dagar sedan. Så att, helt rimligt att fråga kan jag tycka. Mm. Vi har ju fått in lite frågor och så där inför den här säsongspremiären av Studio Peking. Jag tänkte vi skulle ta upp en tweet som var ganska så rolig i sin liknelse. Som handlar om just truppen. Det är denna då från Hull som får med ett GT-glas med isotonik upp till bredden. Men det finns inte någon plats för gin. Ni roades av den här tweeten och tycker väl den sammanfattar läget på ett ganska bra sätt? Tycker jag absolut. De har plockat in mycket spelare som sagt. Men kanske ja, många spelare som inte är färdiga. Så, frågan är om man kanske skulle ha satsat dem pengarna eller vad det nu har kostat, alltså på de platserna i truppen på att få en riktigt bra mittback istället. Mm. Det jag känner dock här, till skillnad mot tidigare år där man anser jag har varit ganska naiva i sin självbild, är väl att här pratas det ingenting om att vara något allsens topplag eller att man ska ut i något Europaplats, utan här pratas det liksom om Glenns 3-årsraket på något sätt, att han har 3 år framför sig och vända den här trenden och bygga långsamt någonting sakta sakta framåt då. Men tittar man på truppen nu där Levi har lämnat och igen Linus Wahlqvist har lämnat, så jag känner inte att den här kanske är så jäkla mycket bättre än den som slutade 12, det känner jag inte. Nu har jag inte sett tillräckligt mycket av Vito Hammershöj Mistrati ska tilläggas, för det är han som är på något sätt den stora prestigevärvningen här i vinter, han som ska komma in och helst blir en ny Mikkel Rygaard i Häcken, och det är de verkligen vid jackpot med en dansk då, som offensiv mittfältare slash forward som kan göra både mål och assist. Så vi får väl se vad han står. Det känns som att han verkligen behöver pricka rätt. Arnold Segersson måste vara lika bra som han var förra året. Oskar Jansson behöver vara lite bättre än man kanske har varit innan. Marco Lund behöver ha sin bästa säsong mot han har haft. Det är mycket, mycket sådana här liksom lösa boliner känner jag som fortfarande är där. Det finns en ganska bra startelva tycker jag, men bakom det så är det tunnas det ut ganska fort i truppen, så det finns inte så många alternativ. Några skador så är det ganska bräckligt får man väl säga. Mm. Men om man sammanfattar truppläget, det är inte heller så som vi sa kanske innan kameran gick på här, att en ska ut från truppen och en kommer in då, utan det är flera som ska ut innan det kan börja värvas. De behöver banta med några namn. De har inte råd att ha så många spelare i sin trupp helt enkelt, och ska man ta in någon, kanske en stark spelare, en spelare på den nivån kommer ju kosta några kronor så att då behöver man få ut några stycken. Mm. Vi har bokat in en intervju med Zacharias Mårdemorn, jag och CG. Vi har liksom borrat lite rent ekonomiskt. Hur
liksom är det, hur starka, hur mörka är orosmolnen över IFK-himlen liksom, eller på IFK-himlen? För jag menar, det, den sista stora försäljningen i närtid, den kändes ju som att den var gjord i samband med att Ishak Abdurashak sålde sig Anderlecht för 30 miljoner. De här liksom, de här stora, stora försäljningar som IFK gjort de senaste åren, Adik Benro, Iskep Arman Johannesson, Abdurashak och så vidare, den lång den listan, den finns inte där nu. Så det är liksom ingen inkomst man kan räkna med att komma in, och det är liksom ett ganska vanskligt sätt att bedriva en elitverksamhet på, att man liksom är beroende av att göra de här stora, stora försäljningarna, för att det är liksom ingen garanti att man hittar de spelarna som kan generera pengar. Så att, nej, det är bara en stor trupp, det är dyra nyförvärv, mycket folk kommer komma och titta på IFK, och lockade liksom att komma och betala för att se IFK Norrköping spela. Mycket anställningar, det är mycket folk som jobbar där uppe, så att det känns som att det är mycket, mycket pengar ut och inte så mycket pengar in just nu. Så att, ja, det ska bli kul att höra. Det är ju dags för bokslutstart med årsmöte och så vidare, så att det ser vart det här landar. Hur röda är det med siffrorna? De har gjort några försäljningar, man sålde Linus Wahlqvist och sålde Levi, men ja, det här driftunderskottet med, det är ett monster för IFK. Och de ryska miljonerna, har du forskat på det? Det är väl inte, det är eventuellt på KAS-nivå, va? Ska någon slags besked där, men inget mer vad jag vet i alla fall. Marknadssidan har det pratats om i alla år att de måste på något sätt lösa deras, den gåta där, för att bli bättre och mer framgångsrika. Jag vet inte heller om liksom, vad de ska liksom, på något sätt ska lösa koden helt plötsligt för att, eller gåtan där, för att börja sälja mycket mer än man gjort innan. Så att, det känns som att ekonomin är lite av en blöt filt som ligger över dem faktiskt. Mm. Det ekonomiska läget är väl också det som gör att det kanske är någon slags köpstopp också. Det hänger väl ihop med det, tänker jag. De har ju dessutom ett damlag nu med i högsta serien som kostar och ska satsas på. Så att, det ska bli intressant att höra vad Zacharias Mård säger om ekonomin faktiskt. För jag tror att det har bromsats lite mer än vad de kanske vill göra. Mm. Så känner jag. Det finns många saker att avhända, så är det. Verkligen kring IFK Norrköping. Har säsongen börjat? Nej, idag är det 2 månader kvar ungefär. Jag tänkte så här, försäsongsmatchandet. Du var ju i Spanien och såg dem från nära håll. Vad har du för takes på spelet, så att säga? David, du pratade ju förra säsongen om att du famlar lite efter vad Glenn Riddersson vill sätta för identitet rent spelmässigt. Ja. Det är 3 raka matcher här och det är 3 raka torsk. Försäsongsresultat, alltid lite sist och där, vilka slutsatser man kan dra och så vidare. Men vad har du sett från din position vid sidan av planen? Det var med Västerås-matchen hemma, den såg jag på tv. Mm. Den imponerade inte jättemycket, om man ska vara helt ärlig. Bytte det var också första. Laget i halvtid. Precis. Den har bytt hela laget faktiskt, båda matcherna, även i Spanien, även om det bytte senare de matcherna, det var efter en timme ungefär. Men Silkeborg satt ihop sådär. Åkte på väldigt mycket omställningar faktiskt. Gjorde en bitvis okej, men samtidigt lite obalanserad på mitten, tyckte jag framförallt. Man låg i hög press, men varit förbispelade ganska många gånger. Åkte på mycket omställningar som straffade dem ganska hårt. Så att den matchen var okej, men inte mer. Det känns som att man kanske steg upp mot Västerås, men fortfarande ganska mycket att hämta där, kändes det som. Mm. Viborgs första halvlek mot Viborg, det var nog det bästa de har gjort den här säsongen i alla fall, än så länge. Det var rätt okej faktiskt. Man satt ihop mycket bättre, hittade en mycket bättre balans med Skulason centralt. Man fick en lite mer defensiv spelare där som kunde balansera upp det mycket bättre, tyckte jag. Man åkte inte på lika många omställningar, så där var nog det bästa IFK har gjort hittills faktiskt. Sen var det ganska mycket byten i andra halvlek där också. Man tappade i matchen delvis och Viborg tog över och vann ganska rättvist i slut. Men ändå, första halvleken där var väl det bästa än så länge. Mm. Ni har ju bevakat många lag väldigt länge. Vad känner ni inför försäsongsresultat och dylikt? Och slutsatserna som är möjliga att dra av dem. Jag fick lära mig i ung journalistisk ålder att ligga väldigt lågt med analyser, hur det ser ut och var man ska landa med tips och så vidare. För att det skiljer ju väldigt lite med den här tiden på året mellan ett lag i Superettan och ett lag i Allsvenskan. Jag tror liksom Gais på söndag för IFK, det blir tufft alltså. Mm. Ett Gais som har slagit både Varberg och Degerfors i träningsmatch och slog Utsikten också nu i förra veckan. Så att, brukar ju inte vara lätta matcher för de allsvenska lagens kassa i SC-cupen. Det är ofta väldigt jämna resultat. Jag tycker IFKs grupp är ruggigt svåra med 3 Göteborgslag. Alltså. Jag vet inte, som sagt. Men det känns ju de matcherna där i Danmark eller i Spanien mot danska lagen, att när IFK hade sin bästa 11, då stod man upp bra. Men sen är det tydligt att det är inte så mycket mer bakom det som kan mäta sig mot sådana bra lag. Utan så då vart det krasch och man tappade och släppte in lite bollar. Så att, Men ska man lyfta något positivt så är det första halvveckan mot Viborg framförallt. Där tyckte jag att IFK Bitus var ganska bra faktiskt. Mm. Så man vill se något positivt liksom framåt. Så. Är det inte viktigt också, jag tänker säsongen den förra var ju inte så där jättepositiv för IFK Norrköping. Jag tänker för fansen också få se lite tendenser som är lite positiva än på försäsongen. Även om resultaten kanske inte alltid är de jätteviktiga. Så är det absolut, och det var väl det man kan ta med sig i så fall. Resultaten är väl, det säger väl tränarna beroende på hur det har gått. Om man har vunnit mycket så är det viktigt att vinna, men om man inte gör det så spelar det ingen roll. Så brukar det ofta så.
Jag var på träningen idag, det här spelas ju nu tisdag eftermiddag. Då var det ganska klart när han matchade, de spelade 11 mot 11, då, hur liksom, han har tänkt sig tyckte jag med se. Det är ju en backlinje då med, eller målet Oskar Jansson, sen blir Daniel Eid högerback. Det verkar som att det är hans position nu faktiskt, han får ta ett steg ner där, norrbaggen. Och sen Anton Eriksson, Marco Lund såklart, nya Marcus Baggesen är vänsterback. Sen hade han Viktor Lind, heter han, förlåt, nya dansken till höger. Och sen centralt och Skulason, Traustason. Och till vänster var det inte Shabani faktiskt, utan det var, det här får vi klippa ihop. Sigurdsson borde det vara. Sigurdsson förstås. Ja. Och längst fram då så var det Totte då som struttade runt där. Och Hammershöj där som offensiv mittfältare. Lite mellan då, precis. Ja. Så Sigurdsson, den elva känns ju rätt okej. Framförallt framåt. Så man kan både spela högerback och Eid vänster i Spanien om man ska göra någon slags... Han trodde vi var där var som mittfältare, men han pratade sig mer och mer som att han är ett alternativ att konkurrera som... Högerback verkar som. Som back, ja. Mm. Spännande att följa den när kuppen startar i helgen. Ja, du är på plats förstås. Jajamän. Från Spanien till Bravida Arena. Ja, du är ju chef. Delegerar ju ingenting. Du... Nej, jag kör allt. Nej, du är överallt. Exakt. Det lät jag till det där kanske. Men det gör jag definitivt. Men ja. Då har det blivit så. Så att jag har tagit de här grejerna i alla fall till att börja med. Så. Ja. Du vill vara där? Jag vill gärna vara där. Ja. Jag vill vara i Spanien också. Det gick jättebra. Så att... Ja, det var i Spanien. Det är inte fysiskt. Lever brassan eller? Som dök upp. Det var ju samma luddiga svar där. Han lever väl så vidare de blir av med spelare typ. Ah, ja. Men de hade inte sagt tack och hej i alla fall. De hade inte sagt ja eller nej egentligen ordentligt. Utan han levde på något sätt. De hade någon slags kontakter. Sen var det Ridder som var ganska tydlig med att han behöver något mer rutinerat än honom. Det sa han väl efter en träning typ. Så jag vet inte riktigt. Man har väl kanske lite olika synder. Du var lite förvånad att han dök upp där, Gurkan. Det kan man säga. Det trodde jag inte kanske att det skulle komma en brassel helt plötsligt. Jag vet knappt ens vad han gjorde där om man ska veta. Man var där på något ska ni dra lite recap där? Jag vet inte om tittarna hängde med. Miguel Hernandez da Sousa Silva, en brasiliansk spelare, mittback, 19 år gammal, som befann sig i krokan. Exakt hur nära han befann sig vet jag inte, varför han var där kan jag inte heller svara på, men han var där i alla fall och då passade de på att se honom på något sätt, för de hade någon kontakt som, ja, med någon där i hans, runt honom som de gjorde, för de fick något erbjudande typ att han kunde komma och visa upp sig så. Brassespår var ju IFKs spår förr i tiden innan det varit Islandsspår och nu med det Danmarks spår. Var inte det många svenska klubbars spår för några år sedan? Jo, det var väl Kalmar som på något sätt bredde iväg. Örgryte med Afonso och Paulinho var väl där först. Men IFK har varit lite blandad framgång med brassar just så, eller? Lite upp och ner kan man säga. Det varit. Bruno Santos första vända var väl bra, men sen kanske inte var lika bra andra vändan om vi ska ta någon. Vi kanske ska göra en brasselista här i några avsnitt in i säsongen. Om Miguel Hernandez da Sousa Silva blir klar, då kör vi det. Klubblas och så förresten? Jag vet inte. Det var väldigt luddigt. Vi får fortsätta gräva i det där. Jag tänkte vi skulle hoppa in på damsidan där. För där har ju också lirats försäsongsmatch. Det har varit mot allsvensk motstånd. Vad har ni för takes på damernas försäsong så här långt? Och snacket kring nyförvärv och dylikt? Det är inte samma ingång kanske i truppläget där. Där har det varit lite mer muntert. Bra, säger jag att den har varit. Jag var på lördagsmatchen och satt och huttrade faktiskt. Och det slog mig efter en kvart, 20 minuter i första halvlek att fan, det är inte en vanlig allsvensk nykomling i IFK Norrköping. Det är inte på något sätt skulle jag säga. De har dels att de heter IFK Norrköping och en nykomling i en serie. Och sen att de har värvat väldigt så här framfusigt och lite kaxigt känner jag. Det har varit en kanadensiska, den nya zeeländska landslagsmålvakt och den amerikansk skytterottning i Nicole Robertson. Så att det känns som att de vill någonting. Det är inte bara snack utan de verkligen backar upp sin ambition. Och fast inte kanske första kvarten 20 var så där jättebra så var det inte på något sätt någon dominans från Örebro sida. Utan IFK har det här trygga grundspelet som de hade och de var så jäkla bra på i fjol. Gick de ut och körde igen med nya ansikten. De verkar redan hitta sin roll där. Liksom. Torarne bankar in, man vill ha ut liksom, hur de ska uppträda på plan. Sen andra halvlek var IFK, de tog över. De skulle ha vunnit den här matchen. Så att ska tilläggas att KIF Örebro kom inte med något, sitt bästa lag utan det saknas lite folk. KIF Örebro är också lite... Det på deken lite va? De har blivit av med väldigt många spelare. Så att det kan vara ett lag som finns där nere i botten. Om jag går i spin och talar i falsett så kanske man ska... Var just som försäsong, men, men här, de var bättre än KIF Örebro. De släpper inte in ett mål mot Djurgården, så jag menar, det säger någonting. Ja. Det jag men jag tänkte stanna där lite grann, för att ni pratar ju väldigt positivt, såklart de har gått upp till Allsvenskan och så vidare, men ni har väl lite kollegor på korren va, på sporten där som tycker att ni överdriver väldigt mycket. De tycker mycket, inte det är någon koll. Nej, de tycker att ni underskattar nivåskillnaden mellan Elitettan och Allsvenskan. Och de har på något sätt LFC som sin måttstock, givetvis, så det är en
det är väl liksom en nivå, en halv i alla fall. De är topplag i damallsvenskan, det är ytterligare ett steg upp. Mm. Så att det finns väl få kanske för just den delen, men samtidigt... Men det är ju så, de skrattar ju lite åt det ju. I finalen, ja absolut, de ska inte vara där uppe, de ska liksom hänga kvar i första, och där känns det som att man ändå har hittat någon slags nivå, känns det som att de förstår vad det handlar om i alla fall, det upplever jag. Känner du David, vi är en ny studio, vi är liksom något halvår äldre, men vi pratar ungefär likadant som vi gjorde i höstas, att IFK här är det bökigt och lite rörigt och oroväckande och damerna är jättebra. Vad heter det? Groundhog Day, va? Veckan. Precis. Nej, men de har ju, vad jag förstått, också snappat upp och läst lite passning, att vi kanske inte har stenkoll på vad det här steget upp är, men IFK gör den här kanonmatchen utan Louisa Gustafsson, och man gör den utan Nicole Robertson som är på skadelistan. Sabina Ravnell kommer in i andra halvlek och kliver av igen, så hon har bara mjuk startat nu efter sin, vad de befarade, allvarliga knäskada som tack och lov inte var det, så att det känns som att, och de jagar ett namn till. Torarne vill ha en spelare till innan de har slagit igen sitt. Som kan bli klart typ nu snart. Då. Ja, och det grävde ju ni fram, eller dina kollegor gjorde det, va? Precis. Dina undersåtar. Exakt. Ja. Dina kollegor säger inte det, dina också. Ja, det är det faktiskt. Exakt, det är rimligt att det är våra kollegor, känner jag. Helt rätt, så det kan vara på gång någonting där in. Vi får se här. Det vill dagen. Vi veta mer detaljer, vad har du där? Chelsea Dober, 23-årig australiensiska också. Just det. Hur ska IFK använda henne då? Står listad som forward, så är det en offensiv förstärkning i sådana fall. Mm. Mer ytter tror jag. Alltså, forward på någon kant typ. Det är väl där de har letat efter, vet jag. Så att det är väl det som återstår. Så någonstans offensiv spelare på någon kant, på det höger och vänster tror jag. Och så glömde vi ju Kristen Sakakai också. Precis, Sakaki va? Sakaki, förlåt mig. Precis, som kom in där också. Så att det har hänt rätt mycket runt plockat hela världen tror jag. Ja, verkligen. Och igen, pengar. Det kostar lite va? Ja, men jag tänker... Det med Dober, då är Toranes resa till Australien där, scoutingresan, och ger utdelning då. Mm. Den började ingått där på något sätt, han såg henne säkert där på något sätt och kände väl att det var någon spelare för IFK helt enkelt. Han var ju borta i 5 veckor va, i vintras. Mm. Det var en riktig lång körare han stack iväg på. Mm. När jag kände det jag såg matchen med var ju att det är ju en bra målvakt de har fått in. Erin Naylor är ju, alltså hon ägde boxen. Varenda inlägg som kom, hörna, plocka ner, var resolut och jäkligt förtroendegivande, måste säga. Så att den matchen är matchen har vi pratat om innan, om den, hur den kommer att te sig med Sofia Järn som har varit liksom kapten och självskriven. Nu är det en jävla kamp om vem som ska stå. Är det Naylor som går in som etta i säsongen? Jag vågar inte svara på det alltså. Jag vågar inte svara på det. Men hon har ju liksom rutin av landslagsspel, har stått i allsvenskan och är en duktig målvakt, så jag tror inte hon är här för att sitta på någon bänk. Alltså det tror jag inte. Så det är väl det här IFK behöver också på något sätt. I höstas hade de liksom typ en målvakt egentligen, för Tyra Berggården fanns ju där bakom, men hon var ju sjuk, så det fanns ju inte bara Sofia Järn att välja på. Så att den situationen vill man inte hamna i igen. Mm. Shannon Waller också, det är ett bra namn på östgötska, Waller. Exakt, där har du riktigt östgötska. Också rutinerad, var jäkligt sådär bara självklar kände jag mot Örebro. Jag liksom hon var bra förra säsongen också. Hon var det. Mm. Ja, hon var självklar. Kanon. Känns som ett jäkligt bra nyförvärv. Och Vilma Koivisto. Också riktigt bra förra säsongen. Jäkligt fin. Mm. Det är bra. Nu är inne på det lite grann med vissa nyförvärv och så vidare. Jag tänker, alltså ingångsvärdet i en damallsvenska, det handlar ju om att ha framförallt 2 lag bakom sig. Gärna tre. Så är det. Ja. Slipar men kvar. Du är ju nykomling då, så kanske målsättningen kanske ska vara... Börja med två, men såklart helst tre. För två åker ut direkt och sen är det ju ett som är på kvalplats. Så man gör en liten utredning där, lite kort här då i Studio Peking. Det är ett ganska bra år egentligen att komma upp, tänker jag, när det blev som det blev. Ska jag inte säga så, all respekt för Eskilstuna såklart, det var ju tråkigt för dem. Men att de degraderas och så Uppsala kommer upp, det är ju ett lag som i ingångsvärde man kanske då ska kunna ha bakom sig. Du tror inte de blir bättre där? Nej, och framförallt så har de väl blivit lite plockade av sina guldkorn innan de fick besked att de skulle vara i damallsvenskan, till exempel då Roberts. Har de stannat kvar tror du, om inte IFK det? Kanske, de har ju fått rätt orättvisa förutsättningar kan man säga, så de fick veta väldigt sent att de fick en allsvensk plats, så de har ju knappt kunnat förbereda sig, känns det som. Det var typ i årsskiftet de visste att de skulle bli allsvenskslag överhuvudtaget, så det är klart att det är en fördel för IFK och Norrköping, det är definitivt. Sen finns det ganska många lag som har ekonomiska bekymmer och har det ganska tufft. Kalmar, exakt. KIF Örebro som pratade om förut, bland annat, så att det finns lag som kanske inte kan satsa lika mycket, och IFK har ju muskler om man vill satsa. Så det är klart att det finns en stor möjlighet att ha 2-3 lag bakom sig, det känner jag direkt. Känslan är också att det IFK har satt i rullning på damsatsningen har där spritser och blivit liksom någonting som man vill vara en del av. Jag pratade med Vilma Koivisto efter. Hon sa otroligt ambitiös 20-årig mittfältare som hon sa, jag vill inte jobba eller plugga, jag vill satsa på fotbollen. Hon har inte tid att jobba eller plugga, för hon vill träna. Mm.
Men hon, liksom, hon och flera till man pratar med här, liksom, de vill vara en del av den här liksom, spelningen för Kurva Nordahl. Liksom, det är inte många som kan göra det i damallsvenskan. En stor liksom, pulserande klacksektion som är. Vi skriver väldigt mycket, de får bevakning, de har liksom, faciliteter som är ja, svårjämförbara. Och det är inte många klubbar som kan komma med samma, det är väl Häcken kanske eller sådär. Liksom. Men det, jag tror att de har skapat något som många vill vara en del av och det lockar man till sig bra spelare efter det. Mm. Det ja, verkligen. Alltså, jag hajde till med Vilma Koivu sådär, för jag följde ju damallsvenskan en hel del förra säsongen. Ja, riktigt bra. Nej, men ja. Vi var uppe på en träning tidigt. Jävla bollbehandling. Alltså. Och väldigt ung som du var inne på. Ja, ja, ja. Mm. Så att hon kan bli sevärd. Mm. Jag håller med. Bra. Yes. Ska vi gå vidare? Tycker jag. Ska vi ta arenafrågan? Där sitter seger på all kunskap och information ja, för den, som krävs. Det är ju, för att reda ut det här. Ja, här har vi ett citat. Vad menar du då? Det började egentligen för något år sedan när IFK Norrköping gick ut i ett medlemsbrev och berättade att man skulle se över hur arenafrågan skulle se ut långsiktigt. Om man skulle, både om man bara lägger och flytta arenan eller hur det skulle gå till och vara kvar, vad det skulle kosta och så vidare. Ganska klantig kommunikation. Många har varit ju upprörda. Det kommer från som en blixt från klar himmel. Ingen fattar någonting vad det här liksom. Nämndes liksom min sista passage i ett brev att vi ser över möjligheterna vart vi typ ska spela fotboll de nästa åren. Precis. Arenan är den är gammal och den är sliten. Och kraven är jävligt hårda på om man ska spela Europaspel och ska liksom kunna bemöta en sån lista, förlåt, avbröt. Så här, och det här blir ju en krutor på något sätt, för att flytta en arena det är ganska mycket känsligt och sånt. Det är alltså hardcore fans, det gör man bara inte helt enkelt. Så kommunikationen kanske ska vara mer gedigen när det breakas? Ja, att lite finns mer kanske tydlig. Ja. Så att det börjar väl där någonstans och har väl varit någon slags så här, fråga som har bubblat i bakgrunden på något sätt hela tiden. Sen kom det väl här för några dagar sedan i fredags, va? Att två läktardelar, västra och södra, om den har väntat fel ut här, skulle stängas av under en tid därför man ska liksom göra olika undersökningar runt den. Ska borra i betongen. Precis, och se hur hållbarheten är, helt enkelt, hur pass bra skick arenan är. Och även den kombinationen var halvdagen så där att man, liksom, man skrev att fastighetsbolaget behöver göra det här, men fastighetsbolaget är ju IFK Norrköping, så det var ju liksom ingen annan som har kommit in och sagt att det är IFK Norrköping själva som gör det här. Och det retar ju en annan människa där också liksom undrar, är det här någon slags förtäckt grej igen? Att man ska liksom, ja, göra någonting och se att arenan håller inte och så är det liksom en grej för att flytta arenan igen. Mm. Förstärktes även kanske också, jag gjorde en podd med Örjan Hansson som var tillförordnad klubbdirektör under en period. Och han, vi tog upp den här frågan med och han sa ju det här precis jag var inne på, att de inser att de kommer ha svårt att möta liksom, kraven som ställs i form av införsel, hur man ska lämna arena med parkering, med säkerhet och så vidare. Det är en jäkla djungel med krav som ska mötas och de känner att parken kanske inte är i tipptopp. Den är inte just nu en arena som är kanske kompatibel att spela Europaspel i och då måste han mena en, vi måste se över alternativen här. Sen är det långt till att liksom riva parken eller att de ska flytta och spela någon annanstans. Men IFK tror jag behöver inse att det är en så pass känslig fråga som det är för supporterna. Varför är den så känslig då? Ja, men det som Seger sa, det är ju deras identitet. Liksom. Det är deras hem. De har ju liksom vunnit 13 SM-guld där och cupguld och spelas Europa-matcher och folk har liksom fått sin kärlek till fotbollen där. Man liksom, det är sina första matcher man har sett, så att man måste kanske hantera det här med lite, liksom, lite mer känsla och lite mer tydlighet än vad man har gjort nu. Så då skulle man vinna mycket på det, för nu känns det som att man liksom nästan startar ett krig mot sina egna som är väldigt olyckligt. Arenan ligger ju rätt unikt också in i stan på ett sätt. Alltså flyttar man ut så kommer man förmodligen aldrig in där igen någonstans. Skräckgrejen är väl liksom Guldfågeln Arena i Kalmar som ligger långt ut på något fält någonstans. Liksom det är det man inte vill som supporter. De vill ha kvar den här känslan av att gå promenaden upp till parken liksom när det matchar och hela den biten. Det är, liksom, det är ganska mycket historik i det och mycket känslor i det. Mm. Sen är det väl i alla fall 10 arenor i Allsvenskan idag som jag tycker är gemytligare än vad gamla parken är faktiskt. Oj! Ja, men det tror jag... Har du de 10 på rak arm? Nej, det har jag verkligen inte. Men, eller det har jag visst, men alltså... Ganska grå cementburk har det blivit med... Svårt tycker jag liksom... Fatta, utan Kurva Nordahl alltså. Fatta utan det draget 2015 som startades. Vad hade det varit för arena idag alltså? Det hade varit en dansbandsvecka i Malung alltså. Det är inga fel i det. Nej, kanske inte.
Nej, det är en känslig fråga i alla fall. Det var det vi skulle komma fram till. Och IFK kanske behöver lite mer känsla i kommunikationen ibland runt de här bitarna. För att ja, det är ganska viktigt för många, många ska man säga. Det är äggskal att trampa runt på helt enkelt. Det är känsliga frågor. Och ni kommer ju ta de här frågorna såklart i mål när de väl utvecklas och svaren blir mer och så vidare på sajten. Ja. Ja. Vi får ju in en del frågor. Har vi fått inför idag. Vi tänkte visa några av dem. Så att var beredda nu för här, det ska ånga om det här nu. Vi är redo. Här var det många frågor. Ska vi ta... Den där vet jag, vi pratade lite innan vi gick igång här med säsongskorten där. Hur är statusen där om man gör en jämförelse med fjolårets säsong? De ligger ju efter. Det är inte så bra faktiskt. Nej. Det senaste. 500-600 årskort efter någonstans den här tiden på året. 2,6-2,7 tusen årskort, kan det vara så? Det jag fick fram var att vid liknande tidpunkt 2015, 16, 17, 18 och 19 innan pandemin kom så hade man passerat 5,000 sålda årskort vid den tidpunkten. Nu är man på hälften. Ja, det är så mycket till dem. 2,5 tusen. Vad är det för teori om att det är så då? Det finns många. Dels kanske inte IFK Norrköping just nu säljer sig självt på samma sätt. Mm. Det har varit en tuff period. Det är klart att om IFK kom 12 i fjol så säljer sig inte lika bra som när man har kommit 2-3 året innan. Det är inte samma hype och samma hås. Det är en ombyggnadsfas. Något nytt som kommer in. Det kanske inte är de där flashiga namnen som har kommit in som nyförvärv. Det är liksom ganska oprövat och sådär. Så att det är väl en del i det. Sen kan jag tycka att det är konstigt att IFK inte valde att satsa på ett gemensamt årskort för här och då när det är en sån häftig historisk säsong med två lag i Allsvenskan för första gången någonsin. Att man inte tog den chansen och liksom paketerade på det sättet. Mm. Du har ju varit inne på andra gången. Jag vet inför förra säsongen så var du inne på att du tycker att det kanske görs för lite. Ja. Nej, men alltså, marknadssidan i IFK har ju fått höra att de lever många, många år av dels tidigare klubbdirektörer, ordföranden och så vidare att de måste liksom steppa upp och göra ett bättre jobb och sälja mer och synas mer och göra ett liksom få fart på grejerna och jag menar det känns ju som att de har det jobbigt alltså. Det är svårsålt i har jag fått intryck av i Norrköping. Varför det är så det vet jag inte varför liksom det är svårare här. Jag menar IFK har ju en särställning i länet och i stan framförallt att jag menar det finns ingen som kan jämföras med IFK sportsligt i stan och deras varumärke så att det är lite svårt att få ihop det där. Varför det är så svårt att få fart och skapa en hype och bygga ett intresse. Jag vet jag har ingen svar på det. Nu är väl sämsta tiden någonsin kanske att göra det med tanke på ekonomiska läget i samhället i stort. Men definitivt, IFK har ju alltid haft de här bekymren på något sätt att få den där snurren på det sättet. Mm. Jag tänker du var inne på säljer sig själv där innan, att resultatet från fjolåret inte var jättebra och så vidare. Men även under fjolåret, när det ändå var ganska så långa förlustrader och så vidare, så var ju ändå publiksiffrorna ganska så bra. Absolut, Kurva Nora var bra framförallt. Ja. Det var där det framförallt var ett starkt lyft och riktigt, riktigt bra. Kanske deras bästa säsong någonsin, just den delen. Sett till, och framförallt sett till hur svagt laget var. Så definitivt så finns det ju en möjlighet att lyfta och få snurr på den då. Men det känns inte som att det är liksom... Det är inget som någon hype runt IFK. Inte så bra på att hypa det heller på något sätt. Nej, kanske kommer. Vem vet. Vem utav nyförvärven kommer sticka ut på damsidan? Då slänger jag in ett veto och säger att ni inte får säga Vilma Koivisto, för annars hade ni sagt henne direkt, tänker jag. Man säger Vilma Koivisto först och främst. Men om du fick ju inte, jag fick inte, jag vet det, men jag kan ju ändå få säga att jag hade sagt annars. Nicole Robertson, om hon klarar att ta klivet från elitettan till allsvenskan. Hon har ju mycket mål i sig om hon lyckas med det. Det är ju vissa spelare som gör mycket mål i elitettan, gör inte det, vissa gör det. Så att det är den frågan man har då, så att om nivåskillnaden, hur de kommer hantera det. Men annars så kommer de nog vara ett väldigt starkt nyförvärv om man gör det. Mm. Jag säger att Erin Naylors fina vårsäsong i allsvenskan kommer göra att hon står i VM sen för Nya Zeeland senare i sommar också. Just det. Så är det. Hon kommer bli en nyckelspelare för IFK. Och så var du inne på Shannon Waller. Framför henne där då i defensiven. Det kändes lite för givet att ta en rutinerad mittback. Så jag tog en meriterad målvakt istället. Du busade till det lite. Stack ut lite, ja. Ja, ja men trevligt. Gärna det. Har vi något mer eller? Det har vi va? Ja, där. Sigurdssons framtid. Det är ju inte ett kontrakt som sträcker sig över hela säsongen. Det är en... sannerligen inte. Nej, det är sannerligen inte. Och det här är väl också en fråga kanske som IFK Norrköping brottas en del med. Jag pratade med Sigurdsson på läget i Spanien. Han är ju inte alls främmande för att bli kvar längre. Men han håller ju alla dörrar öppna egentligen. Han verkar ju inte vara en trevas i Norrköping direkt. Om man tolkar honom både mellan raderna och på det han säger rakt ut. Så att det finns väl egentligen alla möjligheter att få honom att stanna om man bara lyckas hitta den delen. Men sen hänger det också på vad händer med den här liksom, utlåningsgrejen med Ryssland.
det vet ju ingen idag. FIFA-delen med att man kan pausa sina kontrakt gäller ju till sommaren i första hand. Sen vet ju ingen egentligen vad som händer efter det. Och om man liksom inte kan göra det längre så är han ju CSKA-spelare igen. Skulle det inte kännas lite skevt om han har behållit den fina form och det spel han hade, att han spelar en hel säsong till i Allsvenskan? Han är ju för bra för det. Alltså, det är länge sedan man såg någon vara så dominant som Sigurdsson väl ändå. I ett jävla lag som kommer tolva. Ja. Där han bär laget. Liksom. Man ska dock inte underskatta hans sätt att verka... Alltså, det är viktigt för honom att må bra helt enkelt. Det är väldigt tydligt han säger där. Liksom, att, ja, där han mår bra, det spelar han bra. Att han kanske av den anledningen kan tycka att en hel säsong i Norrköping kan vara ett alternativ. Men annars är han ju för bra för det, helt riktigt. Jag har tjänat mina pengar, sa han inte det. Jag har tjänat bra med pengar. Var det inte det han sa? Det var någon annan tror jag. Men i alla fall, så det känns som att han kanske inte värderar det i första hand. Han kanske också ser att han har rätt många år framför sig. Om man tar ett år i Norrköping eller inte, det kanske inte är så jättestor skillnad på något sätt. Det kan ju också, nu är det ju tidigt i februari liksom, men man kan ju spekulera i vart, när de här förhandlingarna kanske blir mer intensiva, vart befinner sig i Norrköping då? Låt säga att det skulle vara en bra säsong, så kanske man är mer motiverad av att stanna kvar. Så är det absolut. Mm. Sen är det ju som frågan om blir ett lån till i så fall över resten av säsongen, eller skulle vi kunna värva loss honom på något sätt? Det är en svår affär med tanke på att det är en rysk klubb till att börja med alla parametrar som äger in där, och sen är han ju ingen billig spelare heller. Om IFK inte har så mycket kosing som man liksom kunna lägga på truppen just nu, så kanske det inte är så lätt att värva loss en sån här spelare heller. Mm. Jag var uppe på dagens träning idag, som jag nämnde i tidigare programmet, och det körde de beep-test i IFK. Det här fruktansvärda löptestet man gör, konditionstestet, uppdelat i två grupper. Ja, du gjorde ditt förra veckan. Ja, så jag började inte. Men i alla fall, i första gruppen så var i alla fall kvar sist. Då var det Viktor Lind, nya 19-årige dansken, och Arno Sigurdsson faktiskt. De andra hade tagit ut så mycket som orkar inte springa längre. Vilken level? Det var det här är något förfinat beep-test. Jaha, modernt. Något franskt influerat, sa Glenn. Det här är liksom mer fotbollsanpassat. Okay. För var det verkligen så här... Ja, jag tror att alla liksom idrotter körde samma. Det här var mer fotbolls... Så de som tittar på studiopeken kan inte jämföra med vad man har för TV? Jo, det kan de. För att det är en beep, röst, beep. Men det är, liksom, det är inte lika... Det är liksom mer, de kommer oftare pip. Du ska liksom på väg mot bortlinjen, så ska du liksom nå linje på vägen dit. Ja, för jag vet, om man själv har gjort något beep-test någon gång, så säger de så här 14, 7 och sådär. Då har du legat och tittat på de andra vid 14, 7. Nej, jag är kvar sist. Hade du 14, 7 på beepen? Ja, det tror jag. Om jag inte minns helt fel. Jag tror att det är ännu bättre, tror jag. Sluta. Det var inte igår, det kan jag säga. Det var länge sedan. Men vet du vem som hade allra, allra bäst i andra gruppen? Kristoffer Telo. Isak Elbring. Okej. Okay. Så den yngste och mest, minst etablerade var snabbast. Eller mest uthållig. Han har lite boll i sig, den killen. Han väger 6 kilo, tror jag. Han börjar lägga på. Då kan man springa lite. 6 kilo ihåligt skelett har han. Från en ung tupp till en annan. Jag vet att vi har en fråga till. Jag ska hoppa med mig en sista här. Elvis är i stan. Ett års kontrakt blev det. Varför bara ett år, har vi fått frågan. Elvis Lindqvist, unge killen som har varit Inter och är göteborgare från början. De sa att de skulle känna på varandra lite från början för att se liksom hur det funkar. Men ett år är ganska kort kontrakt med en ung spelare givetvis. Men jag kan tänka mig att man är lite osäker på varandra. Alltså om det kommer funka eller inte helt enkelt. Så man ville börja där. Det är inte jättevanligt att man skriver ett ettårskontrakt med någon, nej, faktiskt. Nej, det är inte. I basketsammanhang är det där, men inte i allsvenska sammanhang. Och det på något sätt blir det ju att man... Liksom, tror de inte på killen, för de skrev 4 år med Opong bland annat, va? Så här, som är ännu mer oskrivet kort får man säga än vad Elvis Lindqvist är. Men det jag sett på de träningar jag varit på, och även någon match mot Västerås där liksom, det är väl en okej spelare som jag ska bli ganska kul att se dem, tycker jag, vart det tar vägen. Och det blir mer än ett år, eller bara ett år, och tack och jag. Bra. Säsongspremiären går mot sitt slut här för Studio Peking. David, du tjatade ju hela förra säsongen om att kan vi inte sätta oss i soffan nu? Vi gillar inte de här stående. Nu får du sitta i soffan. Det var bättre än vad vi någonsin har varit stående, känner jag. Det var bra. Ja, det kändes så. Ja. Så han djupt nedsjunket i sin dator, redo för att skriva en ny artikel. Jajamän. Var du på gång nu? Nu ska jag försöka samla ihop intrycken från det här till att börja med. Och sen... Det tar ett tag. Och sen ska jag försöka kanske spetsa till den artikel som gick ut ännu mer, för jag ville få ut snacket med Glenn Riddersson innan vi satte igång här. Så att, ja, det smattrar på rejält där. Ja, så är det.
Bra hörni. Yes. Är det något ni vill få sagt innan vi rundar av för den här dagen? Kul med riktig fotboll, så det betyder någonting. De här träningsmatcherna jag lärar, men det känns väl liksom det här cupformatet med som man har hittat, och man har liksom hittat rätt där, känner jag. Det är tävlingsmatcher i februari som är viktiga, och ja, jag tror vi alla som sitter här också eller IFK Norrköping är lite osäker vart laget står och är på väg, så att hur man ter sig och resultat och så vidare börjar på något sätt en indikation tidigt på vart det kan leda. Mm, börja skanna av efter tendenserna. Mm. Det gör vi med stor spänning i helgen. Jamen. Tack så mycket för idag, killar. Christer Seger Gustafsson, David Ivung. Och tack till er som har tittat på säsongspremiären av Studio Peking. Vi är givetvis tillbaka nästa vecka igen då med ett nytt färskt avsnitt. Var med oss då också.